kommer den inte snart någon gång? Är det hon igen? Det är Nej, ni får den inte förrän ni talar om hur man kan få en sån här tidning. Den är ju jättebra. Ja, men då söker du på arken.org och då ansöker de om prenumeration och då blir det på helandelov.arken.org. Ja, och så skriver du namn och adress så att posten hittar dig. Är ni säkra på det? Ja, ja, inga problem. Det tar jättelång tid att få oss en prenumeration. Okej då, men jag har faktiskt en gamla tidning innan du kan få en av oss. Ja, kom igen. Är du säker? Ja, jag är jättesäker. Okej, hämtar du den då? Ja, jag går nu på en gång. Ja, okay. Om du ger tidningen nu då. Okay. Ja. Tack. Jag kommer. Jag står här och väntar. Ja, jag kommer. Ja, okej. Okay. Det här är en gammal tidning. Ja, men den har jag inte läst. Nej, precis. Åh, vad bra. Ja, och sen... Ja, men den här. Står det här hur man gör? Helande Lov, här ja. Ett arken.org. Precis. Okej. Men glöm inte ditt namn nu. Och adress och prata hitta det. Ja, just det. Precis. Ja, det men det här inte, är jättetydligt. Det kanske inte jag som delar ut det. Kanske, nej, men precis. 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 Då bra. Säger vi så. Åh, tack ska du ha. Ja, men varsågod. Hejdå! Hejdå! Är något bra i numret? Jättebra. Jag tog med lite vatten som du kunde dricka. Det är lite varmt ute. Tack. Vill du också läsa? Ja. Men du kan sitta här bredvid mig. Kan du båda läsa samtidigt? Okej. Okay. Oh! Sorry. Jag har ingenting. Nej, men bra. Jag kan läsa.